Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny video. Och det är så här tidigt på morgonen, 8.03 nu. Och vi ska köra Try to Keep Dancing så här tidigt på morgonen. Med ingen video, så det blir väldigt svår edition denna gången. Så ja, vi kör något 30 sekunder på videon. Och då ska jag försöka dansa till 400 sekunder. I'm ready, hoppas ni ser mig. Ja, kör vi. Nu. Ingen video till, så det är väldigt svårt. Ja. Så kör så här lite. Så här. Ja. Någon videos är väldigt svårt då. Och ingen musik. De 34 minuter och ingenting till. Hur svåraste? Jag sjöng det på något nu för att det blir lättare. Det är väldigt svårt det här. Att fortsätta dansa till någon musik. Till ingen musik menar jag. Oh, jag tror bara att jag kommer med svegarna nu. Det här är ändå bästa sättet att filma just nu, för man vet inte. Nu, min mamma lämnar barnen på dagis, så jag vet inte när de kommer hem. Så om jag filmar ute så kommer de. Ja, det är därför jag är inne. För det är säkrast. Och jag är väldigt trött. Nej, jag kommer inte klara det här. Nej. Okej. Varför? Det är så svårt när vi inte har musik. Jaha. Ja, det var den här gången. Jag förlorade igen på det här. Och jag kommer snart köra det igen. Men nu är jag hemma hos min moster. Om det blir nu så. Till helg. Denna helgen som jag nu är hos dem. Ja. Fast jag är hemma hos mamma just nu när jag filmar den här videon. För det är tisdagen jag gör den här videon. Men jag kommer nu till lördag. Om den gör nu det. Så jag vet inte. Nej. Vi ses ju i nästa video. Gilla, kommentera och så hörs vi i nästa video. Hej då!